Prata Söderling, prata Nadal. Vilka är, finns det några andra riktigt stora utmanare om titeln i Paris och om de två kommande mastersturneringarna här nu? Man får ju inte glömma bort Roger Federer, vad han kan åstadkomma. Han kan åstadkomma precis vad som helst. Han har ju en otroligt hög nivå när han är i toppform. Han verkar inte vara det för tillfället. Han har ju haft svårt här i några grustävlingar att få till det. Men han kommer nog säkert att vässa sin form fram till franska mästerskapen och vilja göra riktigt bra ifrån sig där och försvara sin titel. Det är jag bombsäker på. Det är just de allra största tävlingarna som han inriktar sig mest på. Får vi se vad som händer där, men jag tror att han kommer att gå långt fram ändå i Paris. Precis som du säger, så vissa formproblem för Roger Federer. Han föll här mot Ernest Gulbis senast i tisdags i sin första match i Masters-turneringen i Rom. Men finns det ingen anledning att vara orolig kring hans form? Han har ändå bara vunnit 3 av de 6 matcher han har spelat efter Australian Open. Jo då, det finns säkert anledning till det, men jag tror ändå när det verkligen drar ihop sig till de allra största, det är ju de tävlingarna som han inriktar sig på allra mest nu, eftersom han har vunnit precis allting. Och de här tävlingarna under Grand Slam-status, det tror jag lite grann utav transportsträcka för honom nu. Han koncentrerar sig och inriktar sig på de största. Vad tror du, Thomas? Nej, jag håller med Rolf här, att det är ju trots allt Grand Slam-titlarna han jagar, och självklart vill han ju inte få stryk tidigt i de här tävlingarna som är förstadiet i Paris. Men som Rolf sa, att han har ju en gåva till att lyfta sig när det verkligen behövs. Och det har man ju sett prov på ett antal gånger. Så jag tror att jag tror inte man behöver vara något direkt orolig för hans form inför Paris. Jag tror att han kommer vara i riktigt bra slag då. När han blev pappa här förra året så var det många som pratade om att okej, nu är det nog inte så långt kvar på Federers karriär. Nu kanske han känner sig mätt. Tror ni att det finns någon risk för mättnad hos Federer, och hur länge tror ni att han kommer att fortsätta spela? Jag tror han kommer fortsätta spela ett bra tag till. Jag känner Roger ganska bra, och även hans fru Mirka, så att jag vet hur mycket han älskar att spela tennis, och jag vet hur mycket han vill visa sina döttrar om vad hans liv har varit de senaste åren. Så att jag tror säkert att han är 28 idag, tror jag. Han kommer säkert hålla på i 4 år till, det tror jag. Vad tror du, Doffe? Ja, jag tror också att han kommer hålla på ett bra tag till. Det här med att skaffa familj och sådär, det tror jag bara är bra för honom. Jag menar, en annan inriktning i livet, man mognar som människa, och det tror jag inte alls stör honom tennismässigt. Det är frågan om motivation i de här lite mindre tävlingarna, att träna ordentligt för dem också, för det krävs det med. Men familj tror jag bara är en positiv sak. Med det så säger vi tack och rundar av härifrån Kungliga Tennishallen, och Courtside kommer att återvända veckan innan Franska öppna mästerskapen i Paris. Tackar så mycket för den här gången.